Kentucky. Fast på trean. Everybody. Trean nu. Fast på tvåan nu. Fast på femman. Fast på femman. Ettan. Trean nu. Femman. Nej, fyran nu! Femman tillbaka, trean nu! Tvåan nu, femman nu! Ettan nu! Trean nu, tvåan nu! Fyran nu! Mix tvåan, mix tvåan, mix tvåan nu! Femman! Femman, femman nu! Fyran nu! Tvåan nu! Trean nu! Tvåan nu! Fast på ettan, ettan stanna, ettan stanna, ettan, ettan, ettan nu! Va? Tvåan nu! Tre! Ettan! Nu! Femman nu! Trean nu! Tvåan, Pontus, tvåan nu! Fyran nu! Trean nu! Tvåan nu! Trean nu! Två nu. Fyra nu, två byte. Två nu, tre nu. Ett nu. Två. Tre nu. Pass på the light. Två nu. Pass på fyran, publik. Tre nu. Fyran, lite åkning. Fyran nu. Applåder. VB nu.